David som helst. Ja. Nej. Jag ska ta. Kan inte med sig hemma då. Jag vet inte, men det är ju skönt. Tennisstuga. Är det David och Sebastian provade sängen? Veckorevyn från 96. Det är en skitfin vältid här. Nutella finns det här. Även den stora handläggen. Det finns ju ved här också. Kronjäs. Här är Daniel. Här kan vi skaffa familj. Innan vi flyttar tillbaka så satt upp Timpin och behöver timra för huset. Men ingen har varit fast. Nej. Absolut, det här är allas hus. Vem som vill ha rätt att vara här och disponera det här. Jag såg med några killar i behandling. De fick tuffryck eller vad heter det. De var rädda. Kolla i dem. Vi går dit imorgon. Brännan. Nej, det är farligt att spöka. Här. Ja, precis. Mm. Det är som några som var i behandling. Mm.